Hej! Då har jag precis varit ute på en tur med hästar runt omkring på en otroligt fin ranch. Det här är Jet som jag har varit ute med nu och jag har haft en otroligt fin tur. Jag kan inte vänta på att hoppa på en gång till snart. Ha det jättebra! Hej då! Hej! Nu är jag utanför Mogo Town och jag är på Oaks Ranch and Country Club. Här har de det mesta man kan tänka sig, en 9-håls, så du kan spela golf om du tycker det är kul. Du kan rida på hästar i en fantastiskt fin miljö. Du kan även hälsa på åsnor och får. Och runt omgivningen här är så fantastisk. Du kan se hur många kängurus som helst, alltså det är så fint. Inne i receptionen här så har de ett fint meeting room där du kan spela bordtennis. Du kan sitta och ta det lugnt bara vid brasan. Du har en stor, fantastisk pool som du kan bada i och bara njuta av den här fantastiskt fina omgivningen. Rummen vi bor på har allt man kan tänka sig. De har ett stort barbecue-ställe där man kan grilla om man känner för det. Även fina, bra utrustade kök där du verkligen kan laga din egen mat om du känner för det. Men de har ju en fantastiskt fin bar där inne, så varför inte ta en god drink och sätta dig och se på solnedgången på den här fantastiskt fina ranchen. Säg bara kom hit när ni är i närheten. Jag har haft det bäst. Ha det bra. Hej då!